Stavhoppsribban är uppe på 5,83. Och vi ska så fort han hoppar naturligtvis släppa in Arnon Duplantis. Det är hans tur snart. Men innan dess så fortsätter vi då att följa hinderloppet. Där ingen tar något riktigt avgörande initiativ ännu. Wale har gått fram igen. I tät för tävlingsklungan så att säga, den det handlar om. Två var kvar. Ja, El Bakkali faller tillbaka lite grann. Han brukar oftast vara med och dra, men han ligger nog i ganska bra position där för att ha ett slagläge. Och haren har klivit av och då är det Wale. Och det är Lennart Bett. Och det är Duplantis som kommer här på 5,83. Ja, vilket fint hopp han gör, Arman. Nu så stämmer ansatsen jättefint. Han fortsätter att ta vid där han slutade. 5,58 tog han ju hur lätt som helst och den här höjden lika så. Näst sista vattengraven och fortfarande en stor klunga, fortfarande många ombudet i 3000 hinderloppet. Carvalho och Kigen byter positioner med varann titt som tätt. Klockan ringer och El Bakkali som en stark spurtare är med där. Och Leonard Bett kommer tillbaka. Och Hillary Bore är med där också. Men det är Kigen som drar igång en långspurt nu som överrumplar de andra lite grann. Han rycker åt sig några meter på bortre långsidan och flyger över hinderbocken där. Benjamin Kigen, OS-trean, ser ut att gå mot Diamond League-vinst här. För El Bakkali och de andra, de är långt bakom och det ser han när han kastar en snabb blick över axeln. El Bakkali är uppe på andra plats, men han har 10 meter fram till Benjamin Kigen. Över sista bocken. Ja, de kommer ganska snabbt bakifrån ändå. Men han klarar den här Kigen. El Bakkali kommer men Benjamin Kigen vinner loppet för en nästan avstannande El Bakkali. Ja, faktiskt. Och en skön, återigen en skön revansch. Som sagt, som vi varit inne på så har Kenya dominerat den här grenen. Och El Bakkali har ju varit den som har satt en kil in i den dominansen som varit. Och egentligen inte så där jätteovanligt, för El Bakkali är oftast med i galasammanhang och utmanar den yttersta eliten. Ja, årsbästat från Paris för 2 veckor sedan var ingen tillfällighet, utan formen har stått sig. Han sprang ju verkligen inte dåligt i OS, kom ju 3 där Benjamin Kigen, men att få vinna är ju något annat förstås. Och då har också då tvåan på 1500 meter, Jakob Ingebrigtsen, varit hos Lotta. Jakob, det är sån kamp där ute i de här racen, berätta lite grann, hur upplever det här loppet? Ja, det är gott att kunna ha en sån kamp som man har. Jag tror det är väldigt viktigt att med en del ute på den nivå som kan pusha kvandra helt till mållinjen. Men självklart skulle likt att vinna. Men väldigt glad för en god säsong. Och syns det är extra kul att fighta så som vi gör mot honom, att det är gött. Men vad är du mest nöjd med den här säsongen då? För du har gjort dina bästa tider och OS-guld och allting. Det har ju varit en fin säsong. Ja, jag är inte meningen att le, men OL-guld hänger nog väldigt mycket högre om jag inte. Jag förstår det. Vad ser du framöver då, utvecklingsmässigt, Jakob? Satsar på att jag ska ha en utveckling framöver, så satsar på att nästa år blir bra.
Ja, en lysande säsong av Jakob Ingebrigtsen onekligen. Och under tiden har vi fått se ett riktigt långt kast av Johannes Vetter. Inte 90 meter, men det är inte så långt ifrån. 89 och 11. Och Mardare. Samtidigt får ni börja sträcka er efter fjärrkontrollen där hemma, därför att vi byter till ettan alldeles strax. Ett 84 och 98 för Mardare, en ökning som gör att han ligger kvar på tredje platsen, men han har ju långt bak till Julian Weber nu, men det är tre omgångar kvar. 2,24 ligger ribban i höjdhopp på, och det här är en av de två OS-vinnarna, Gianmarco Tamberi, italienaren, som delade segern i OS med Motas Esabarshim, som inte är med här. Ja, den ligger kvar där för Gianmarco Tamberi, och det var ganska fina scener där på OS. Båda två, både Motas Esabarshim och Gianmarco Tamberi, ådrogs ungefär samma skador. De slet av fotled, eller ledbanden i foten, och långa rehabiliteringstider. Väldigt goda vänner och stöttat varandra genom den processen. Och väl i OS så hoppar de ju bra, men de var ju lika när väl tävlingen var slut, och då gör man i regel en omhoppning, och de valde båda två att inte hoppa vidare. Ja, de gjorde det. Vi ska återkomma till det där. 5,83 då på Timur Morgunov. Åh, vilket fint hopp! Ja, Morgunov slog också igenom 2018 i den tävlingen i Berlin när Armand Duplantis hoppade 6,05. Då pressade Morgunov honom upp till de höjderna, och är en oerhört duktig stavhoppare, väldigt teknisk och fin i sina rörelser. Har absolut inte den här osäkerheten eller att han missar tajmingen speciellt ofta, utan är nästan som en klocka, bara några nivåer under Mondo. Ja, välkomna då till, säger vi till er som har halkat in i den här sändningen i SVT1. Det är alltså final i Diamond League, och här kommer Sam Kendricks från USA och klarar 5,83, en höjd som Armand Duplantis redan har glidit över i sitt första försök. Kendricks som framförallt var den stora dominanten säsongen 17 upp mot 19 också. Oerhört stabil hoppare. Skiljer sig lite från Mondo, har lite kortare stavar än Mondo har, och det skiljer sig därmed också i rotationstekniken. Alltså när de väl pendlar så går det mycket snabbare när Kendricks hoppar än vad det gör när Mondo hoppar. Mondo hoppar ju med lite längre stavar och behöver mer tid för att röra staven framåt. Och här kommer Duplantis 5,83 hopp en gång till. Ja, ser jättefint ut. Armand som fått stryk två gånger i den här tävlingen. Första gången var i Gateshead av Sam Kendricks, sen var det i Lausanne, då vann Christopher Nielsen. Och varje gång har han svarat, efter att han fick stryk i Gateshead, så svarar han med att hoppa 6,10 i Hengelo i Holland. Och sen när han då fick stryk i Lausanne här om veckan, då hoppade han 6,01 i Paris. Och följde upp det med 6,05 i Bryssel förra veckan. Avstod finkampen. Det var lite för tajt tävlingsschema man hade i med de två tävlingarna som låg tajt, plus då den här finalen som går idag.
800 meter damer ska det bli nu då. Noel Jarigo från Benin ska stå för farthållningen. Hoffman, Lore Hoffman från Schweiz på banan bredvid. Vad semifinalist i OS. Vi har ju svensk deltagande här. Vi kommer snart till henne. Keely Hodgkinson, junioren från Storbritannien som är världstvåa i år och var tvåa i OS. En sensation den här sommaren. Hon ser ut på det där viset. Det här är världsmästarinnan från Doha för två år sedan. Nakai har inte alls haft en lika bra säsong i år. Semifinalist i OS. Natoya Gull, formen verkar vara bra nu. Hon vann i Bryssel, var trea i Eugene och var i final i OS. Och här står hon då, Lovisa Lind, som kvalade in hit genom sitt fina lopp senast i Bryssel. Jag ser om hon kan åka med till en fin tid här idag. Kate Grace, som har gjort väldigt många fina galalopp, startar hon tillsammans med. Gemma Reekie, nästa duktiga, ganska unga brittiska, var fyra i OS. Habita Malemo var också i final i OS, hon var sexa där, etiopiska. Och längst in har vi också Catriona Bissett från Australien. Och ser vi till årsbästan så är ju alla snabbare i år än Lovisa Lind är. Så vi ska inte ha några förhoppningar på någon framskjuten placering på Lovisa. Men det kan vara ett jättebra tillfälle att göra ytterligare en tid under två minuter om. Hon har gjort det fyra gånger i sommar, Lind. Det går snabbt framför henne. Kommer att gå in bland de sista på gemensam bana där borta, Lovisa. Det är knappt att Jarigo Haren tar sig fram till täten, men hon lyckas med det i alla fall. Gull, Jamaica är det som är tvåa, Lovisa Lind är sist. Hodgkinson, den unga junioren från Storbritannien, är bra med. Ligger sida vid sida med landsmaninnan Reekie. Och klockan för Haren stannar på 57:11 och då har vi väl 58:30 ungefär på Lovisa Lind. Det är en tuff utgångsfart för henne det. Men ligger där in vid sargen, får en bra resa. Gull och Hodgkinson och Reekie. Är det någon som ska utmana? Kate Grace ligger där också. Det är ganska tätt nu. Men det är 200 meter kvar. Och Lovisa Lind är fortfarande sist. Tendens till att sladda lite grann. Och det är Hodgkinson som utmanar Gull nu. Ska det stå mellan dem? Eller? Det är många ombudet när de kommer in på upploppet. Så är det Gull och det är Hodgkinson. Och det är brittiskan som har greppet. Och som väl klarar det här. Kate Grace, amerikanskan, kommer också väldigt starkt. Men det är Hodgkinson som vinner på 1:57:98. Ja, imponerande säsong som Kelly Hodgkinson har haft. 19-åring som har slagit personligt rekord den här säsongen med lite drygt 6 sekunder. Det är ljusår nästan på den här nivån när man går från 6:01 ner till 1:55 lite drygt som hon har sprungit den här säsongen och blivit en riktig världsstjärna på distansen tillsammans med amerikanskan Athing Mu som då vann OS-guldet. Och det är en ny generation som är lika gamla som vi kommer få se mer utav. Ja. Imponerande av Hodgkinson. Och för Lovisa Lind så blir det inte under två minuter. Det blir
2.00 och höga tiondelar för hennes del. Och Lovisa Lind har ju fick tyvärr inte åka till OS och har haft en fin säsong, kommit tillbaka starkare än någonsin i alla fall om man ser till hennes lägsta nivå numera, som du var inne på, 4 lopp under 2 minuter den här säsongen och många lopp där precis över 2 minuter. Och hon bor numera faktiskt i Schweiz och har bytt till en schweizisk tränare vid namn Louis Heyer, och det är Selina Büschels gamla tränare, en duktig 800 meterslöpare. Så att kan bara Lovisa hålla sig frisk och få bygga vidare, så kanske vi kan få se en putsning av personliga rekord nästa år. 2.00.84 blir tiden idag för Lovisa Lind. Obiena då, andra försöket 5.83. Ja då, Ernest Obiena från Filippinerna klarade där. Det är en bra stavhoppstävling vi bevittnar. Ernest Obiena som hoppade 5.91 här om veckan i Bryssel. Håller till mycket nere i Italien. Tränar med Sergej Bubkas gamla tränare Vitalij Petrov. Och de tränar tillsammans med bland annat den olympiska bronsmedaljören. Den här gången Thiago Brás. Thiago Brás vann ju även OS i Rio på hemmaplan 2016. Och det här är en kille som det här året har blivit väldigt stabil på höjden kring 5.80. Sista försöket för Casey Lightfoot på 5.83. Ja. Det är mycket där på den där ribban, men den ligger kvar för Lightfoot. Casey Lightfoot som hoppade 6 meter under inomhussäsongen och haft lite svårt att följa upp de där fina resultaten som han gjorde i USA i Europa. Men på senare tid här så har han hoppat bättre och bättre. Hoppade 5.85 i Bryssel och här hoppar han också över 5.80. En ung generation tillsammans med Mondo och Christopher Nielsen från USA. Casey Lightfoot är också född 99, precis som Mondo. Sista chansen på 83 också för Chris Nielsen då, OS2. Ja. Och då klarar alla 6 finalisterna 5.83. Bra klass. Det är det minst sagt, och formen är god. Och det blir, jag tror det blir en positiv effekt av att man har Mondo. Och man vet att hoppar Mondo som han ska, så kommer han förmodligen utmana världsrekordet. Och får nivån där under, eller att helt enkelt höja sig. Tamberi 2.27 ligger ribban på nu. Ja, jättefin hopp. Han klarar. Han klarar. Han sa igår på presskonferensen om det där med det delade OS-guldet. Han tycker ju egentligen inte att idrottsmännen själva som ska avgöra, så att säga, om en seger ska delas eller inte. Men han sa att liksom, möjligheten fanns att avsluta hoppningen där. Och med den bakgrund det var och med tanke på vår relation så kändes det helt rätt, sa han. Som du sa, vi är två gamla vänner. Vi har stöttat varann genom våra skador. Jag var på Barshims bröllop och att få dela guldet med honom, det kändes bara helt rätt. Ja, det var ett fint ögonblick, helt klart tycker jag också. Mm. Herrarna ska springa 800 meter nu. Sieradzki från Polen ska vara hare. Anel Toka är ju en kille som har vunnit medaljer i stora mästerskap. Det blev ingen i Tokyo, där blev han sexa.
Medalj blev det däremot för Emanuel Kurir, den finaste medaljen man kan vinna. Här står han, den olympiske mästaren. Och det blev dubbelt Kenya, för silvret gick till Ferguson Rotich. En som inte tog sig till final men sprungit väldigt bra efter OS, det är Marco Arop. Som de får se upp med idag, kanadensaren. Elliot Giles, britten, var väldigt nära en finalplats men lyckades inte ta någon. Vilket däremot Clayton Murphy gjorde. Men han blev nia i finalen, amerikanen. Som är värd trea i år på 1.43.17. Wycliffe Kinyamal. Han vann i Paris efter OS. Och kanske kan vara en liten joker idag. Isaiah Harris från USA startar längst in. Där har ni startfältet på herrarnas 800 meter. Och det är klart att de båda olympiska medaljörerna, ettan och tvåan, Kurir och Rotich, är två med starka segerchanser här, men det är absolut inte givet. Och Arop övertygade ju på tävlingen efter OS i Eugene, där han sprang ner hela startfältet. Där var ju även, i alla fall Kurir var ju med, den olympiska guldmedaljören. Siradski från Polen är alltså den som ska anföra det här, är det tänkt. Harris, Isaiah, amerikanen öppnar optimistiskt men blir passerad då av Kurir. Olympiamästaren som är uppe närmast haren, men det är ingen som följer med i harens fart i detta lopp heller då. Utan det är helt enkelt så, ja, dels går det ju väldigt fort. Under 50 hade han. Men det är ju prestigen att vinna här som är det viktiga när det handlar om en Diamond League-final. Marco Arop har ju lagt sig, kanadensaren, i ett väldigt fint läge där som tvåa. Och så kommer Rotich, den andra kenianen, och tar täten då med 200 meter kvar. Dubbelt Kenya, Rotich och Kurir före Arup. Och det blir en liten lucka ner till kanadensaren. Och Kinyamal är på tredje platsen och det blir en dubbel Kenya här. Ja, det blir en repris på OS-finalen med Kurir före Rotich. Fint avvägt lopp av Kurir som har krafterna i slutskedet av loppet. Vi såg han ju i Eugene, där var det helt soppatorsk, men det var inte så konstigt efter den urladdningen med ett OS som var den stora målbilden den här säsongen. .593, Armand Duplantis. Alla andra har rivit första försöket. Här kommer Duplantis och klarar. Ja, fortsatt jättefin hoppning av Duplantis som hittar rytmen och känslan. Och det har jag haft hela säsongen egentligen. Det har ju bara varit det att någon tävling, vi snackar främst om då Bryssel, där det var lite att han inte riktigt hittade tajmingen på grund av att han då tog händelsen i förväg, börjar med lite styvare stav, och det är jätte lätt hänt. Men nu kopplar han greppet om 5.93. Nu har svårt att se att, eller jag ska låta det vara osagt förresten, för att jag tycker ändå Obena hoppar fint, sen Kendricks hoppar fint, Christopher Nielsen och Lightfoot också, så att han fortsätter i alla fall och hoppar som han ska, så kan man ju säga.
Morgonov räknar du bort? Nej, han räknar inte heller bort. Han missar jag helt enkelt. Han ska man inte räkna bort. Ja. Ja, det blev en ganska övertygande seger för Manuel Corrier som vinner dubbeln här då. Han gör som Daniel Ståhl och en del andra här har gjort, vinner både OS och Diamond League. Och en bisak bara, det är just det här med amerikaner som vinner Diamond League. De får ju ett frikort eller ett wildcard till VM som går i Eugene nästa år och därför är det väldigt viktigt. Vi hade ju hundradels dueller, eller det avgjordes på målfoto mellan Michael Cherry på 400 meter och Devon Allen på 110 meter. Så de får nu en biljett till VM. Vi vet ju att USA har ju stenhårda regler när det kommer till sina US Trials. Det är alltså topp tre som får representera landet i de internationella mästerskapen. Så att Diamond League-vinsten för de amerikaner som vinner här är oerhört viktigt för nästa år. Keely Hodgkinson som vann 800 meter ska ni få möta nu. During the indoor season your goal was to win the European Juniors and now this season, I mean, with Olympic silver medal and a title here in Diamond League, what do you say about this? I don't really have much to say, man. It's just I've worked really hard and I took each race as it came and the goals have been adjusted all year, but yeah, this has been a dream season. Like, if you told me this last year, there's no way I would have believed you, so it's hopefully something I can build on and hopefully there's many more medals to come. What are you most proud of this season? Probably just keep going. Every athlete has their ups and downs and niggles, and my first year of it on the Diamond League circuit, so it's a whole new learning curve of that. I've enjoyed every single moment of it, so hopefully there's many more to come. What do you say about the race tonight then? The race is good. I'm tired. I'm ready for a break. So yeah, but I'm just happy. It's a good field out there. So to win against that field is really good, and it's a nice goodbye to 2021 season. Congratulations very much. Thank you very much. Ja, ett skönt farväl till 2021 tog hon där, Keely Hodgkinson, tjejen som under inomhussäsongen hade junior-EM som sitt stora mål. Och nu står hon här och har sprungit på 1,55 och varit olympisk silvermedaljör och vinnare i Diamond League. Det är inte dåligt. Nej, och hon sa det att hon har hela tiden fått resätta målsättningarna, alltså att sätta nya under säsongens gång. Och det är inte så konstigt med tanke på att hon har sänkt sig 6 sekunder lite drygt. Ja, de börjar klara nu, 2.27. Tamberi tog ju första, men Negdasekau i andra. Protsenko i andra försöket. Så att, precis som i stavhoppet här så är det många som ser ut att klara det här. Skallavet från Kanada också var en av dem. Ja, vilket lyft han får. Vilket, verkligen. Han klarar i tredje. Vi fick ju bevittna en höjdhoppstävling igår, damernas vidkommande på torget där det flyttats ut här från arenan i Letzigrund. Och vilken tävling Maria Lashitskene bjöd på och Mahushik från Ukraina. Lovett har ju höjt sitt personbästa i år till 2.33 och var åttonde man i Tokyo OS och nu är han med här. Fortsatt upp mot nästa höjd som ska bli 2.30. Ska Ivanjuk också klara det i sista? Ja. Ilja Ivanjuk gör det också. Fint hoppning av Ivanjuk som har stått till i år med 2.37. Väldigt snabb ansatslöpning och har en härlig känsla vid upphoppet. Inte den längsta höjdhopparen utan jobbar väldigt mycket med fart och känsla över ribban. Välkommen till Sjöbostrocket, vi springer på Uber Fintzen.
Ja, då är de fem stycken då som går vidare till 2:30 i höjdhoppstävlingen. Det var bara Donald Thomas som aldrig klarade 2:27. Nu ska det bli häcklöpning. 400 meter häck för damerna. En gren som jag har, det har gnistrat om i år. Alla de som har sett till att det är så är inte här, men någon av dem i alla fall. Lea Sprunger från Schweiz tar avsked nu från det internationella tävlandet. Schweiziskan som varit framgångsrik under många år. Semifinalist i OS i år. Victoria Tkachuk från Ukraina var sexa i OS-finalen. Där Janine Russell var fyra. Anna Ryshikova har gjort en väldigt fin säsong. Många goda lopp. Femte plats i OS. Och här då, en av dem som har gjort den här grenen. Gjort att den här grenen fått ett sånt lyft. Femke Boll från Nederländerna. Trea i de olympiska spelen. Och trea också i världen i år. Shamir Little, fyra i världen i år, platsade inte ens i det fantastiska amerikanska OS-laget. Jana Woodruff från Panama var sjua i OS och vann i Paris efter OS. Och Kara Nenya Haley från USA finns med på innerbanan. Vi saknar förstås Sidney McLaughlin och Dalila Mohammad, ettan och tvåan från OS. McLaughlin, världsrekordhållare. Ja, och just Femke Boll bekantade vi oss med redan i fjol, men under inomhussäsongen så vann hon ju 400 meter utan häckar och har den här säsongen likt Sidney McLaughlin som du nämner sänkt sitt personliga rekord med över 1,7 sekunder. Femke Boll på bana 4. Med Ryshikova och Russell närmast utanför sig och med Shamir Little innanför sig på trean. Shamir Little startar offensivt, har tagit in på Femke Boll i början, men nu har nederländskan svarat och jämnat ut det där, men de är fyra stycken som tar häckarna ungefär samtidigt. Ryshikova har startat bra också. Men det är Boll och det är Shamir Little, framförallt de två, som tar häckarna väldigt lika när de kommer in på upploppet. Ja, de är fyra stycken. Tkachuk från Ukraina gör det bra också, men nu är det Boll och nu är det Little, men framförallt är det Femke Boll som glider ifrån på slutet och vinner på 52,79. Ja, hon är fenomenal, Femke Boll, som hela säsongen gått från klarhet till klarhet och likt 800 meter så, nu minns jag att hon heter nu, en brittiskan som har pulveriserat sitt rekord, Hodgkinson. Ja, så har hon också fortsatt och bara tagit steg efter steg och närmat sig de här absoluta toppen. Men i början av säsongen trodde man kanske att kanon ta sig till en VM eller OS-final. Det hade varit stort. Och sen när galatävlingarna smög igång så märkte man att hon sänkte ju sina personliga rekord med flera tiondelar i taget. Och rätt som det var så seglade hon upp som en av de här stora favoriterna inför VM eller OS. Och nu då efter så vidbehåller hon den här fina formen och är
en löpare som har presterat genom hela säsongen och lyckats med att hitta toppen i mästerskap. Otroligt imponerande. Ja, och en ny fin tid också. Det är inte lika snabbt som hon sprang i OS. Det var ju helt makalösa tider där. 52.03 hade hon då, men 52.80 är ett nytt rekord för tävlingen här i Zürich. Nu säger hon det om lyftet som just 400 meter häck har fått, inte bara på damernas sida utan också på herrarnas sida. Vi kommer få se några av de huvudrollsinnehavarna inom kort. Och då tänker vi främst på en norrman som säkert har bekantat sig med de flesta av er, nämligen Karsten Warholm. Marco Tamberi i höjdhoppet, första försöket. 2:30. Jag har fast i Titta! Det går vägen. Ja, Tamberi fortsätter hoppa, en riktig showman som bjuder på sig själv. Är en av de här fridottarna som verkligen interagerar med publiken och är lite av en publikfavorit runt om i arenorna i världen. Mm, han är en crowd pleaser. Han vet hur man får med sig åskådarna. Han får också massor av energi av det där samspelet med åskådarna, har han ju sagt. Och så tittar vi på Armand Duplantis fina 5,93 hopp igen då. Ja. Fortfarande felfri alltså i stavhoppet. Och här ser vi i det här hoppet så är staven lite för mjuk. Vilket är bra, och det var det som hände i Bryssel som han var inne på lite grann, att han, eller Lausanne var det förresten, där han ville börja med. Som stavhopp har man alltid en plan ungefär vilka stavar man ska använda runt tävlingen eller under tävlingen, och i synnerhet om man ska upp mot personbästa rekord så kan man inte börja med för mjuk stav, för det är inte säkert man kommer upp till de här styva stavarna innan tävlingen är slut, utan det handlar hela tiden om att hitta balansen utifrån den formen man har på de lite lägre höjderna. Men förmodligen kommer man byta stav i nästa försök. Andra försöket för Morgunov. Oj, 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 Morgunov. Han är andra man att klara efter Duplantis. Han hoppar så fint, Timur Morgunov, och är otroligt duktig i isättningsfasen och får med sig den här fina energin han bygger upp i ansatsen. Håller verkligen linjen, alltså när staven slår så är han inte för ivrig att gå mot ribban utan väntar på att få ut den här katapulten från staven så att han får den här härliga flykten över ribban. Och goda vänner är de där två. De har väl inte setts på nästan 3 år eftersom Morgunov har varit skadad och borta från tävlandet väldigt länge sedan säsongen 18. Kendricks då, andra försöket. Oj, oj, oj. Sam Kendricks är på gång igen. Det var länge sedan Sam Kendricks hoppade så här fint. Han har ju ett säsongsbästa på 5,92 förvisso, men att en centimeter högre, men det har varit en liten period där Sam Kendricks inte riktigt hittat den här fina formen som han hade runt 2017-2019 då han var den som hade det här bullsizet på ryggen. Det var han man skulle slå,
Och det här kan jag tänka mig är skönt och en härlig revansch, i synnerhet med tanke på det vi varit inne på, att han inte fick hoppa på OS tack vare att han då testades positivt för corona. Och det här är alltså årsbästa med en centimeter, ja. Ja. Kristin Hosong då avslutar sin spjuttävling med ett nytt bra kast. ...64-20 hade hon ju innan, men det där var ju ännu längre. Det där letar sig ju över 65. I sista omgången, 65-26. För tyskan. Och bucklan är hennes. Mm. En helt klart en skön titel att vinna. Och det som är så roligt är att vi redan har två bucklor. En från Tobias Monter igår och en från Daniel Ståhl. Och förhoppningsvis också nu inom kort av Mondo. Då är det dags för herrarna då att springa 400 meter hägg. Price, Konstantin från Tyskland längst ut och här. Favoriten naturligtvis, den nya världsrekordhållaren den här säsongen. Olympiamästaren, dubbla världsmästaren, med mera, regerande Diamond League-mästaren, Karsten Warholm. Alisson dos Santos heter brasilianaren, ung kille, född 2000. Som har förbättrat sig med stora kliv den här säsongen. Precis som Warholm så gjorde han ju en fantastisk OS-final och gick under det världsrekord som gällde när säsongen började. Tyrone McMaster var fyra i den där OS-finalen och sänkte sig också väldigt mycket i det helt märkvärdiga loppet. Coppello från Turkiet, tidigare Kuba. Var ju sexa i OS-finalen och Rasmus Mäggi, estländaren, var sjua. Så vi har fem löpare från OS-finalen med här. Ramsey Angela från Nederländerna, ännu en då i den här vågen av nederländska löpare. Ganska unga nederländska löpare, han är född 99, Angela. Och Chris McAllister, Storbritannien, springer på den innersta banan. Vi var nere på arenan här när vi kom i tisdags och pratade lite med Leif och Karsten. Och Karsten sa det att första gången han var här och tävlade var på Europamästerskapen 2014. Och då sprang han 400 meter slätt och åkte ut i heatet och sedan dess så har kartan målats om och Karsten är idag en av de absolut största stjärnorna vi har på friidrottsscenen. Och Leif är alltså hans tränare. Just det. På sjunde banan, Warholm. Med sina tuffaste konkurrenter på banorna närmast innanför i form av Alisson dos Santos på sexan och Karen McMaster på fem. Får vi se om det är något tekniskt fel eller om det är så att någon reaktionstid har varit för snabb. Nej, reaktionstiderna är okej. Så att, då är det väl någon som har legat och ryckt eller någonting sånt. Eller inte haft ordentlig kontakt med blocken eller något sånt. Vi ser att alla reaktionstider är mer än en tiondel sekund. Då är det inte tjuvstart.
Det går en funktionär med bestämda steg där på ytterbanan och en på innerbanan med ett kort här, och det är sjätte banans Dos Santos då som får en varning. Ja, ni såg att han låg och ryckte där. Han ska alltså ligga stilla på färdiga. Dos Santos som råkade ut för en liten olycka som barn, så tydligen rev han ner någon kastrull och i den så var det något innehåll som då han fick över huvudet. Nytt startförsök då, 400 meter häck. Karsten Warholm bana 7. Alisson Dos Santos bana 6. Och Kyron McMaster bana 5. Ja, de får traska tillbaka och då får istället Duplantis chansen att hoppa här nu. 5,98. Och får han sin första ridning. Ja, och nu tar han lite på uppväg. Jag vet inte om han bytte stav där. För att i föregående hopp 5,93 var staven lite mjuk och den såg ut att vara mjuk här också. Han tar ju den dessvärre lite på vägen upp. Egentligen gör han allt bra. Ansatslöpningen är jättefin. Härlig isättning och en... bra rotation här, men dessvärre är den lite för mjuk och det finns två alternativ här. Antingen så kan han förflytta ställningen i djupled, man har ju en nollpunkt och så har man möjlighet att flytta 80 cm bort från nollpunkten, eventuellt då om han har den längst bort på den maximala ställningsgränsen så kan han då eventuellt byta till en lite styvare stav. Ja, då har ni också sett att Johannes Vetter har kastat färdigt och här kommer det röda kortet fram och det är Copello. Yasmani Copello från Turkiet. Hans reaktionstid är under 0,1 sekunder och då är det tjuvstart och då får man inte vara med. Så det är alltså så att man måste inte sticka före skottet för att det ska vara tjuvstart, utan man får inte chanser, utan man ska vänta in skottet och då anses det bevisat att man kan inte reagera fortare än på en tiondel sekund, så därför har man ställt det där på en tiondel sekund. Så om någon reagerar och sticker snabbare än en tiondel sekund men ändå efterskottet, så är det ändå tjuvstart. Mm. Tredje startförsöket 400 häck då. Se hur det påverkar de här herrarna då. Karsten Warholm på sin favoritbana, bana 7. Den brukar han ju alltid vilja ha, den har han fått också. Och fjärde banan går tom nu. Ja, nu är de iväg och Warholm är snabb och McMaster är snabb. De två går fortare än Dos Santos på bortre långsidan. Warholm lite före McMaster. Det är inte mycket och Dos Santos är inte långt efter heller.
Men det är Wahlholm som klipper häckarna lite grann före konkurrenterna. Som kommer in på upploppet. Med ledning, Karsten Wahlholm från Norge. Över nionde häcken, upp mot den sista. Så har han ledning, Dos Santos kommer närmare. Men Wahlholm leder, Dos Santos blir tvåa. McMaster blir trea och Wahlholm vinner på 47,35. Nu har han vunnit Diamond League. Finalen också, precis som han gjorde 2019. Ja, helt makalös. Karsten Wahlholm som i fjol utmanade Kevin Youngs världsrekord från OS i Barcelona 1992. Och var så nära, men slog det inte den gången. Och i år har han ju fått med sig övriga konkurrenter. Man har vetat att Karsten är på gång och det visade han i första tävlingen i Bislett när han öppnade med ett världsrekord. Smått otroligt, det tar ju oftast några lopp innan man kommer in i rätt rytm på 400 meter häck. Och även Alisson Dos Santos som kommer två här har tagit stormkliv och faktiskt varit under Kevin Youngs världsrekord. Det här världsrekordet som vi pratade om som slogs eller som sattes 1992. Och även amerikanen Ry Benjamin. Så det är en helt ny nivå vi sett på 400 meter häck där Karsten och språk. Ja, vi har fina tävlingar i de vertikala hoppen. Vi hade en fantastisk höjdhoppstävling till damerna igår. Vi hade en jättefin stavhoppstävling till damerna. Och vi har nu en pågående fin stavhoppstävling för herrar där vi tittar igen då på Duplantis. Ja, oj, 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 ja. Och den här staven som han har bytt nu kan han nog kanske till och med utmana världsrekordet på. Man vill ju kanske gärna ha ett hopp innan med den staven så det inte blir att den ska användas först när ribban höjs till det här världsrekordet. Så att man kanske gjort ett hopp med den och känner sig trygg med den. Men Arman är ju speciell. Jo, jag pratar om en bra höjdhoppstävling också. De är ju uppe på 2,30 höjder och Ilja Ivanjuk. Har ni visat det hoppet så annars ser ni det nu. Men ni har visat det, okej. Okay. Ivanjuk över 2,30 alltså. Då har vi två på löparbanan, bara två saker kvar och det är 200 meters loppen där Desira Bryant från USA har ytterbanan. Dina Asher-Smith tillbaks igen, hon var ju tvåa i 100 meters loppet.
är regerande världsmästare på den här distansen. Sherika Jackson. Det blir spännande att se. Var ju OS 3 på 100. Har gått ner från 400 där hon har vunnit internationella medaljer. Kambon gissat till personrekord på 100 meter nyss. Femma var hon i det loppet. Vann ju 200 i Eugene. Och är kanske lite bättre på 200 än hon är på 100 ändå. Men favoriten är ändå Kristin Mboma, junioren från Namibia, som vann junior-VM nyss, som var tvåa på OS. Beth Dobbin från Storbritannien på bana 3. Van Hoenenstein, Nederländerna, på andra banan. Och så har Daryl Neita kommit in då på bana 1. Och dina... Ändring i sista stund. Och Dean Ashley-Smith, som vi var inne på, var ju en på förhand i alla fall en av dem som skulle slåss om det här guldet i Tokyo, men ådrog sig dessvärre en skada som hon har brottats med, men har hittat tillbaka här slutet av den här säsongen. Men titta lite extra då på Namibias unga Kristin Mboma på fjärde banan. Ashley Smith går bra på näst ytten. Och kommer vi in med ledning. Boma har ju starka avslutningar. Och det har Sherika Jackson också. Det står mellan de två. Och Boma hinner fram, tror jag. 21-77 är ett nytt personbästa för en Boma. 21-78 korrigeras det till. Ja, hon sänker sitt rekord där om det justeras till 78 från 21-81 med 300 delar. Och det är nytt juniorvärldsrekord, va? Precis så är det. Nytt juniorvärldsrekord, nytt U20-världsrekord är det för Mboma. Sherika Jackson sätter personbästa med 21-81. Så det var en, det var högklassiga tider i den fräna duellen. Ytterligare en ikväll. Ja. Boma är ju en av de här idrottarna med en hög naturlig produktion av testosteron som gör att hon får inte tävla på vissa distanser, men på 200 meter får hon vara med. Kristin Mboma. Kendricks i stad, 5,98, nej! 6,03 var det. Nej, det var 6,03. Jaha, nu har vi gått framåt till 6,03. Han sparade ett hopp där, men nu är han ute. Ur starttävlingen, det är bara Duplantis kvar nu. Morgonoff rev ut sig på 5,98 och blir trea. Kendricks blir tvåa, båda de stannar alltså på 5,93. Nu har Duplantis vunnit och då är frågan vad han ska välja för höjd. Ja, han har försökt på 6,19 några gånger den här säsongen, så att vi får se vad det blir för höjd. Ja, Ken
Hendricks har alltså tävlat klart och här står Duplantis i samspråk med sin far Greg om vad de ska ha för strategi nu när segern är klar. Vi vet ju att han väldigt gärna vill få ett bra resultat med sig också. Armand som har hoppat 6 och 10 nu under sommaren. Som ju förra vintern förbättrade världsrekordet i 2 omgångar till 6 och 18. Gjorde det inomhus. Och nu tittar vi på Tamberi då. På 2 och 32 för andra gången. Inte ens där på ribban. Gianmarco Tamberi klarar. Kramar man om Karsten där. Och Gianmarco Tamberi är ju inte bara en publikfavorit som bjuder på sig själv, utan han är också en oerhört vänlig kille som känner allt och alla. Ja, som han har saknat att få tävla inför publik kan jag tänka mig. Han antydde på presskonferensen igår att han var ganska trött, att han hade gått upp ett antal kilo sen OS, han hade inte alls den där spetsen, men det visar han ju inte idag. Han hoppar ju fantastiskt bra. Ja, verkligen. Och nere vid stavhoppet så går Armand Duplantis och nu har det kommit upp, står det 6.06 där nere på anslagstavlan eller vad står det? Ja, det gör det, 6.06 är den höjd som Duplantis väljer. Och medan Armand förbereder sig för det så är det kvällens sista löpning. Bednarek springer där och så De Grasse som var olympisk mästare på 200. Han var tvåa på 100 meters loppet nyss. Formen är bra för kanadensaren. Det är den ju också för Curly som vann 100 och som nu ska springa 200. Här står Josephus Lyles, inte då världsettan Noah Lyles utan brorsan, lillebror Josephus, som har tagit en plats i den här finalen. Det har också Makuala, han har ett 400 meters lopp i benen, han kom ju sexa på 400 meter tidigare ikväll. Vernon Norwood från USA på bana 2. Och William Rie från Schweiz. Reis kanske han ska heta, så det är lite spiken i alla fall. Semifinalist i OS. Där har ni fältet. De Grasse på bana 6. I den vita linnet. Den olympiske mästaren. Silvermedaljören från Tokyo har han på banan utanför Bednarek och silvermedaljören på 100 meter Fred Curly har han på banan innanför sig. En bra start på De Grasse men också på Bednarek på banan utanför. Och Joseph Stiles har startat väldigt bra också. Men Bednarek framförallt är det som dominerar det här loppet och som väl inte kommer att låta sig fångas in. Eller det är en bra avslutning av De Grasse. 19.70 stannar klockan på. Fin tid. Men...
Visst var det Bednarek som vann? Ja, det var det, med 200 delar före The Grass. Ja, och Bednarek fortsätter att visa en strålande form. Han har ju sprungit på 19.68 som bäst, så det är alltså 200 delar ifrån om nu tiden är officiell 19.70. Och att ha den här sprint uthålligheten så här långt in på säsongen är oerhört imponerande. Och Armand Duplantis samlar sig för 6.06. Och han har nog kvar samma stav som han hade när han tog 5.98. Och det känns lite som att det här är en mellanhöjd. Han har ställningen på 70 bort. Det betyder att staven är relativt mjuk fortfarande. Så förmodligen så vill han ha det här hoppet. Och i nästa försök, om han nu tar det här, vilket han kan göra med stor sannolikhet, så han nog upp till en liten stuvare stav. Vi kan gå över till SVT 24 strax. Och så fort Armand Duplantis har hoppat så ska vi byta till den kanalen. Så gör er redo med fjärrkontrollen. Här kommer Duplantis 6.06. Oj. Nu måste ni bara hänga med till 24, för nu kommer vi på att det blir världsrekordförsök om en liten stund. Så häng med till SVT 24 nu. Ja, vi kommer rakt in i SVT 24 och ser Armand Duplantis klara 6.06 i stav. Det gjorde han alldeles nyss. Det handlar alltså om dragit ut lite grann på tiden, och det som har gjort att det drar ut på tiden, det är ju att den här killen hoppar så fantastiskt bra. Ja, det gör han, och han är bra med höjd över ribban, så att här finns alla förutsättningar att det kan bli, om han nu väljer att hoppa på världsrekordshöjd, vilket är en stor sannolikhet. Och här raderar han också det gamla stadionrekordet som innehölls av Igor Trandenkov från Ryssland, och det var ju satt 14 augusti 1996. Så att ja, det slog han ju redan när han tog 5.98. Dressyren som låg här på SVT 24, den fortsätter nu på SVT Play och kommer tillbaka till SVT 24 när friidrotten är över. Här pågår också en fin höjdhoppstävling där OS-mästaren Gianmarco Tamberi nu river. Han har bara två rivningar än så länge. 2.34 ligger ribban på. Han är ensam kvar nu för att Protsenko från Ukraina stannade på 2.30, liksom Ilja Ivanjuk, ryssen, gjorde. Och det verkar som om Duplantis, nej, 6.19, ja. Först kom det upp 6.13 här i vår resultatdator, men där står också ett litet streck som betyder att den höjden tänker Armand Duplantis inte hoppa på, utan den nästa höjden som är aktuell, det är världsrekord. Det är 6 meter 19 centimeter nämligen. Och så fick ni se Tobias Montler skriva autograf. Och Tamberi, han ställer sin lilla fina buckla bredvid höjdhoppsmadrassen, och så koncentrerar han sig för 2.34, samtidigt som Duplantis nere vid stavhoppet vilar en liten stund inför sina världsrekordförsök.
som väntar här i sensommarkvällen i Zürich. Men Tamberi har vi först. Oj, oj, oj! Han gör det! Han gör det, italienaren! Och tänk att han klarar det! Va? Ja, så kul att se Gianmarco Tamberi. Han ådrog sig en riktigt, riktigt allvarlig fotskada i Monaco 2016, precis innan OS. I Rio, och det var en skada som nästan satte punkt för hans karriär. Men han har tragglat, han har kämpat och slitit och kämpat. Och i år så har han vunnit ett OS-guld tillsammans då med Mottas Essabarchim. De delade på det guldet, och nu vinner han också Diamond League-finalen. Han gör ju det. Det var ju klart redan efter den förra höjden, men nu lyckas han också samla ihop sig och klara 2:34, men nu verkar det ju som det är färdighoppat för hans del för i afton. Ja, det är så härligt att se den här killen tillbaka. Man unnar ju förstås alla idrottare som ådrar sig allvarliga skador att de ska få komma tillbaka, men det är, han är ju en sån. Han är ju en sån färgklick, han är ju en sån humörhöjare att se. Ja, verkligen, det är han. Och ni ser att Armand Duplantis nu börjar göra sig redo för det första försöket på den nya världsrekordhöjden 6:19. Kika lite på vart han har ställningen där, och han har kvar ställningen på 70, alltså man kan ju flytta ställningen 0-0 och så kan man flytta max 80 cm i djupled, och förmodligen har han samma stav som han tog 6-0-6 med. Det var ju bra med marginal i det hoppet, så att alla förutsättningar. Ja, men nu är det högre än någon människa tidigare hoppat. Världsrekordförsök av Duplantis. Nej! Ja, det är ett jättebra försök. Det är ett jättebra försök. Det första på 6:19. Ja, inte långt bort. Du får se lite från en annan vinkel. Det känns lite som man... Ja. Här kan man se bättre fin isättning, håller linjen fint. Ja, det är ytterst små marginaler. Kanske att han är lite för ivrig att gå mot ribban. Försöka ligga kvar där någon millisekund till när staven rättar upp sig. Och 6:19 kan gå med den här staven. Ja, det första sexmetershoppet i historien, det stod en viss Sergej Boka för. Paris var 1985. 1985. Och dressyren, den sänds alltså vidare på SVT Play. Kommer tillbaka hit till 24:an när friidrotten är klar i väntan på Duplantis nästa försök. Han har ju rätt så mycket tid på sig nu. Klockan har inte börjat rulla än. Den är, när man är ensam kvar så är det 6 minuter man har
mellanhoppen, men den har inte ens börjat rulla än. Vi har en intervju som vi inte har hört, tror jag, med Femke Boll, nederländskan på 400 häck. Femke, once again a good time. What do you say about this race and this victory? I'm really happy. I mean, Zurich is a great stadium, especially in this atmosphere, and it is a fast track, so I wanted to run fast and win, and I did both, so I'm extremely happy about the race. But how would you describe this season with a Diamond League title, an Olympic medal? I mean, your progress has been really, really fine. Yeah, I think everything I could dream of and more came through this season. And really, it was like the only thing missing was this win for now. Of course, gold, but my bronze feels gold, so I'm extremely happy to finish it off strong. Thank you very much. Thank you. Ja, en mycket glad och lycklig Femke Boll, glad över avslutad fantastiskt framgångsrik säsong. Mm. Och Zürich är ju ständigt de här galorna som hon nämner, som är en härlig miljö och atmosfär att vara i. Schweizarna är ju riktigt duktiga i friidrott och anordnar fina tävlingar i form av Lusanne, som också är en Diamond League-tävling, och då Zürich här självfallet. Ja, här sitter Duplantis då och koncentrerar sig inför det här hoppet. 21 år gammal igen. Han fyller 22 år den 10 november, och ni hörde kanske, om ni var med oss från början i sändningen, att han ju sa till Lotta samma sak som han har sagt tidigare: han vill vinna allt som går att vinna i den här sporten. Han vill sätta ett avtryck som består i friidrottshistorien, i stavhoppshistorien. Han har ambitionen att försöka bli den främsta genom alla tider. Och han är ju den som har hoppat högst. Sen finns det ju de som har samlat på sig titlar och rekord i sådana mängder att han måste fortsätta att förbättra för att kunna matcha dem. Och ni ser att klockan nu går, och nu är det snart dags att försöka igen på nytt världsrekord för Armand Duplantis. Han har ju också som ambition att just radera ut de flesta stadionrekord, precis som du är inne på, Jakob. Så visst, att hoppa högst, det är ju självfallet det som man drömmer om, men han vill ju fortsätta göra repeat på den här fina vågen som han har börjat på med, att fick liten blodad tand efter att han kom tvåa i Doha, och det har ju han följt upp bra här nu med ett OS-guld, och vill självfallet vinna många titlar framgent. Det finns en viss Sergej Boka som fortfarande kanske ses som den största, med tanke på att han har 6 VM-guld, han har OS-guld och han har 35 världsrekord. Diamond League-rekordet har han redan. Det är nämligen på 6:15 som han hoppade i Rom förra året. Och det är det högsta hoppet hittills utomhus i friidrottshistorien. Därför att både Boka och Lavilny, och nu två gånger Duplantis, satte världsrekord inomhus, som då var här högre än det som har gjort utomhusen. När Duplantis hoppade 6:15 i fjol, så var det högsta utomhusresultatet. Och stämningen inne på arenan är ganska god. Det är, jag vet inte hur mycket folk det är, men det känns ju... ingen spekulerar i det, men Kors Armand först. Här kommer han! Andra försöket, världsrekord 6:19, Armand Duplantis. Avbryter på vägen den här gången. Ja,
se såg ut som han var lite för, ja, lite för nära som det såg ut i från den vinkeln. Vi kommer säkert få se det från sidan där. Ja, lite för nära i isättningen, vilket gör att den här farten han bygger upp försvinner lite när han börjar ha lite avstånd vid uthoppet, så att man kan få med sig farten som man bygger upp ansatsen ut i staven. Och om man är för nära i isättningen så är det svårt att resa staven, och då är det svårt att få den här flykten som man vill ha, och eller då att avbryta. Det är ganska häftigt att blicka ut över den här arenan nu, därför att allt annat tävlande är ju slut. Men det är inte många åskådare som har gått härifrån. Det är fortfarande gott om folk på läktarna, och världseliten i alla friidrottsgrenar är ju här och tittar på honom, därför att det ska bli en prisceremoni här när tävlingen är över. Men den är ju skjuten på framtiden just nu, därför att det är världsrekordförsök på gång. Mm. De får upp ribban. Det var ju en minst sagt en tillställning i Bryssel där man också försökte på världsrekord, men där fick de dessvärre inte upp ribban, så att det tog säkert även 20-25 minuter som man fick vänta. Klockan har börjat ticka igen för det sista försöket. På 6 och 19. Under tiden så får vi lite bilder från de här dagarna. Det här är från igår då, på 5000 meter. Då tävlade man ju inte på stadion, utan då tävlade man ju nere på torg nere vid Zürichsjön framför operan. Och med en löparbana som gick runt operahuset. Och Francine Nyonsaba från Burundi vann 5000 metersloppet där. Ryan Krauser vann ju planenligt kulstötningen där nere, ganska klart. Fick på en riktigt bra stöt till slut. På en bra bit över 22 meter. Mm. Ryan Krauser har varit den stora suveränen i kulstötningen den här säsongen. Bland annat slagit 31 år gamla världsrekordet som landsman Randy Barnes hade dessförinnan, och inte bara har slagit ut världsrekord men också höjt den här lägsta nivån så otroligt fina tävlingar gång efter annan. Och så hade vi en fantastiskt fin höjdhoppstävling för damerna där Maria Lasitskene höjde sitt årsbästa, som också är världsårsbästa, till 2.05 och var pressad i den tävlingen av Mahutchik och från Ukraina och McDermott från Australien, så de var tre stycken som hoppade riktigt högt. Mm. McDermott har ju fått ett härligt lyft den här säsongen, australiensiskan som medalj på OS, och har hoppat fint under den här Diamond League-sammanhanget. På herrarnas 5000 meter var det den formstarke etiopien Aregawi som på det sista varvet, ett långt varv, 560 meter långt, men någonstans bakom operahuset där så ryckte han och fick en lucka, ingen kunde svara, och han vann herrarnas 5000 meter på en ganska snabb tid under 13 minuter. Och klockan den tickar för Duplantis. Han har 2 minuter och en halv
innan han måste sätta igång ansatsen. Och nu står han där nere med staven rätt upp mot himlen. Och Sam Kendricks har gjort honom sällskap, står några meter därifrån. Och på läktaren sitter pappa Greg. Och de har kommunicerat här mellan hoppen. Och Tambéry, höjdhoppsvinnaren, är med och drar igång det hela. Och där stod Sebastian Coe, förande för World Athletics. Och alla ställer sig upp på arenan här nu för att försöka klappa fram. Ja, det gör vi också, va? Världsrekordförsök, det sista försöket för Armand Duplantis. Det var ett alldeles utmärkt första försök. Ett andra som han avbröt på vägen, och nu jublar publiken här inne. Nu är det en sån där riktigt härlig, häftig Zürich-stämning. När han höjer staven, på väg fram, sista försöket, 6:19 Duplantis. Nej! Nej, det går inte den här gången. Det är ett bra försök till Armand Duplantis. Men han får vänta. Han får vänta ett tag till på att förbättra sitt eget världsrekord. Han vinner idag på 6:06. Ja, en fin tävling av Mondo som aldrig slutar att överraska. Det är ju så att när man pressar gränserna så högt som man gör till 6:19 så är det ingenting man slår hur som helst. Men han visar att han är där uppe och nosar tävling in och tävling ut, Armand Duplantis. Och vilken säsong han har haft. Den stora målsättningen har ju varit OS-guldet, och det har han fått med sig hem. Och jag är ändå bara nöjd med den här säsongen. Och det är hans amerikanska konkurrenter som bär den svenska flaggan åt honom när han ska packa ner staven bland alla de andra i sitt stavpaket. Och vi kommer att runda av den här galan alldeles strax på SVT Play. Det kommer att bli en prisceremoni, så vill ni hänga med på den så gör gärna det på SVT Play. Nu ska vi lämna plats igen för dressyr här i SVT 24. Sändningarna från Diamond League sponsras av Dina Försäkringar, optikkedjan Smart Eyes, VSB, skruv och infästning till byggen, Ink Club, bläck och kontorsmaterial på nätet, och Q-Star, bränsle och förnybara drivmedel. Ja, här ska det delas ut priser till de vinnarna. Ni ser Tobias Montler står där uppe tillsammans med Ivana Spanovic. Det är längdvinnarna, och så är det trestegsvinnarna då, Rojas och Pichardo. Långdistansvinnarna då, Nyon Saba och Aregawi får komma upp. Och så Maggie Ewan och Ryan Krauser. Kulstötarna. Och Nora Geruto och Benjamin Kigen. 3000 meter hinder. Och Hayes, Canera Hayes. Och Michael Cherry, 400-metersvinnarna. Och 800-meterslöparna, unga Keely Hodgkinson och Emmanuel Kurir från Storbritannien och Kenya. Och där går Daniel Ståhl och Valerie Allman, vinnarna av Diamond League i diskus. Och det här är spjutkastarna.
Två från Tyskland, Kristin Hosong och Johannes Petter. Och 100 meters då, Elaine Thompson-Herra, den fantastiska, och Fred Curley som vann på här sidan. Och 400 häcklöparna, Femke Boll och Karsten Warholm. Och höjdhopparna, Lasitskene och Tamberi som bjöd på så fina tävlingar, och Tamberi på sedvanlig publikfriande show. Och Angelica Sidorova, och så kommer han springande då, Armand Duplantis, stavhoppsvinnarna. Och damernas det där var inte dem, va? Utan nu var det, har de hamnat lite gärligt i grafiken här. Och så Armand Duplantis. Ja, det är en fin samling idrottare som står där. Ja, och det imponerande är det. Vi har tre svenskar där i form av Tobias Montler, Daniel Ståhl och Armand Duplantis. Vi hade Kadi Sagnia som ändå var där uppe och nosade också. Det är helt otroligt egentligen. Bara för att sätta perspektiv i det här så grundades Diamond League serien 2010, och under den tiden så var det väl Abe Barghawi som 2013 vann Diamond League-finalen. Utöver det så har Daniel Ståhl vunnit, och nu har vi fått ytterligare fler. We've had many opportunities to thank the many people that are responsible for the event tonight. But now is the moment to thank the stars of the show, the athletes. Because not just tonight, or even this season, they have in the last few years shown the most amazing resilience and fortitude. And the spirit we witness in this stadium tonight exemplifies exactly why they are such extraordinary people. So I know I speak on behalf of the whole of World Athletics when I would personally like to thank each and every one of you for the extraordinary performances that you have delivered this year. Thank you to the athletes, and thank you to the people of Switzerland. Ja, Sebastian Coe, den gamle stjärnlöparen, olympisk mästare och världsrekordhållare, numera ordförande i World Athletics. Det internationella friidrottsförbundet tackade de som har arrangerat det här, men framförallt så tackade han stjärnorna, inte bara för det de har gjort idag, utan för det tålamod och den uthållighet som de har visat under 1,5 år av pandemi. Och han hyllade den anda de har visat i stadion här ikväll, och så tackade han människorna här i Zürich. Det är alltid bra stämning här. Ja. På den tiden det man byggde om den här stadion 2014, för att vara en ståplatsläktare i kurvan, första kurvan liksom, och där var det alltid packat med folk, och längst fram så stod det folk och bankade på reklamskyltarna. Det var en sån där speciell upplevelse här i Zürich som höjde ljudnivån. Intervju med Armand Duplantis kommer ni inte att få i den här sändningen. Den kommer ni att få senare, och den hittar ni på svt.se. Vi ska runda av den här friidrottssäsongen och den här friidrottsfinalen framför allt. Och är det någonting om särskilt som du tar med dig extra mycket från de här dagarna?
tycker jag är imponerad av bredden som vi har. Backat tillbaka lite med allt från junior, den svenska fina bredden vi har. Men att vi har så många svenskar här i finalen, 7 stycken tror jag det var, om jag har helt fel. Varav 3 vinner en Diamond League-statuett. Det är ett fantastiskt kvitto på att svensk idrott är välmående. Ja, men så är det. Det blir en säsong med 3 mästerskap som väntar. Ett inomhus-VM, ett utomhus-VM och ett EM. Det blir intensivt för friidrottarna 2022. Men det är nog kul med tanke på det avbrottet som fanns i synnerhet under coronatiden 2020, där det var en stor ovisshet. Galor ställdes in och man fick hitta olika temporära lösningar att just som aktiv kämpa mot någonting, och att man inte vet vad det någonting är utan att man bara är i blindo. Också en faktor som är imponerande att de har lyckats att vara så pass ihärdiga, så att jag tror de flesta ser fram emot att det blir ett späckat friidrottsår 2022. Precis det där du sa var ju det som Sebastian Coe drog upp också och tackade idrottsmännen för. Ja, men med de orden så kan vi väl ta och runda av då den här finalen och den här friidrottssäsongen. Tack och på återseende och återhörande. Försiktiga, men nu kör vi. A moment to thank the stars.